Hej och välkomna. Idag ska vi splitsa Dyneema. Just denna splitsen förutsätter att du har båda ändar lösa. Du behöver det här. Linjal. Sax. Eller kniv. Penna. Splitsnål. Det är egentligen inte svårare än att du börjar så här. Utgå ifrån repets diameter. Gångra med 60. Kommer du på den här linan få ett instick som blir 18 cm. Sen tar du en linjal, mäter ut 18 cm. Markera. Ja. Sedan bestämmer du storleken på öglan. Här någonstans. Markering B. Det du gör nu är att öppna upp här. Ta en splitsnål. Ta den lösa änden. Gå igenom. Förbi din markering. Det du gör sen, letar upp markeringen. Nu är den här linan svart. Så använd en penna som syns. Kan vara bra. Öppnar upp vid markeringen. Ta den långa änden. Dra igen den. Dra åt. Det du vill göra nu är att ta den långa delen. Börja öppna upp här. Så fortsätter du hela vägen upp. Det är helt uppe vid öglan. Så. Trycker ihop här. Sedan tar du den korta delen. För igenom. Det du vill göra nu, det har en bit kvar här. Drar du ihop, öppnar upp. Sticker in splitsnålen igen. Kan lägga ifrån dig. Den här tejpen tar vi bort nu. Öppna upp linan. Det vi ska göra nu är att ta ut kardeler för att smalna av lina. Blir snyggare, sitter bättre, blir en bättre splits. Ta några på varje sida så här. Det ska jag göra nu är att kapa kardelerna, antingen med kniv eller med sax. Även här nere. Nu känner du dig nöjd. Tar ut nålen. Drar igenom. Så här fint blir det. Tack för att ni har tittat.